buskar så att det inte var väggar i, så det är tryggt också. Men det här funkar. När vi är ute då går vi igång riktigt. Nej, det är ånga. Ja, ånga. Ja. Men då går vi helt enkelt på. Livet har varit ner där. Så är det sköta ut. Men vi försöker via på det här. Nu får vi ta på det här också. Man har den även stående och dra. Ja. Det går lite fortare på igång med flyget. Lite du, han blir kall upp i kulan när det blåser en färsk. Det verkar som att vi kommer att soppa. Så dåligt motstånd i det här. Det är vidröd. Det ska gå igång. Jag tror det är någon som har kört soppatorsk på så att jag får fram soppa. Jag får nog börja på att försöka få fram soppa till det. De som start körde igår kör någon soppatorsk. Vi låser tillsammans där. Ja, pumpa sen. Ska man gå på lag och pumpa här in och liknande. Vi får gå in här. Det häller man ju filma. Man lär ha en tändkula. Ja. Skynda dig nu då, jag är klar nu. Ja, vänta. Ett momentmål. Ska klippa ihop det till en rolig upplevelse. Så, jag är snabb ja. Ja. Det var slarva. Jag ska fylla på fett. Då får du bort det där. Går det någon larm? Går det någon larm? Nej.
Nej. Nej, Jo, det slutar. slutar lite grann. Ja. Och du vet om hon är ute. Ja, ja. Att det är öppen dörr. Ja, ja. Men nu är det öppet i men larmet går nämligen till vår huvudport. Jag tänkte när vi gick in. Ja. Nu står jag i vägen om ni ska. Ja då, det är ingen fara. Får du tala om, du måste jag dra in magen först. Det är för sent.